från höjdpunkterna från matchen så var det alltså inledningsvis hemmalaget som tog tag av matchpinnen. Här kom Jakobsson i ett försök mot mål. Men Vare som gjorde en fantastiskt strålande match i Lillehamn Bunkeflos bortamål så stod hon för många aktioner. Som till exempel här när Piteå via Johansson kom i fart. Första målet gjordes dock av bortalaget där ett fint samspel mellan Persson och Sundqvist letar sig hela vägen in bakom Kajsa Andersson. Tidig ledning alltså av LB 07. Sen var det hemmalaget som tryckte på i form av såna här situationer som bland annat räddades upp av Varis mitten av Karlinas. Sedan var det en kvittering gjord av Madeleine Janogi och till sist också Fernanda da Silva som rakar in bollen från nära håll. Sedan testar Henriksson Varis ytterligare som räddade den situationen. Och sedan fick hon testa sig ytterligare en gång när Jakobsson fick på en tå. Johansson försökte, men stolpen var Varis bästa vän den här gången. Men en ledningsmål skulle komma i form av Madeleine Janogis hörna som letar sig hela vägen till Ikidi som rakar in returen bakom ett lite rörigt försvar i Lillehamn Bunkeflo och hade fullbordat vändningen för Piteå. Och mer skulle komma i form av Madeleine Janogi som nickade utanför. Till slut så slutade ändå med en vinst för Piteå. Och slutresultatet blev 2-1.